Jag förstod tvivlet, därför man har det alltid. Om man är en kreativ person så måste man komma till en punkt där man tvivlar. Men jag har alltid sett som att Robin har en djupt grundad en talang. Alltså en gåva har hon. Och den har hon fått och hon vet att hon måste förvalta den. Därför hon är lycklig när hon förvaltar den. Och om hon skulle lämna den därhän så skulle hon inte i längden bli lycklig. Hon skulle känna att hon har sumpat något, tagit bort någonting av sig själv. Så jag såg bara det här tvivlet som en del av att hon faktiskt är en kreativ person. Att hon inte är, att hon inte tar allting bara för givet. Att hon inte är en entertainer som bara går upp och let the show must go on. Utan det hör till kreativitet. Det hör till också att gå ner till en punkt där man faktiskt ifrågasätter. Är det någon mening med det här? Vad är meningen med det här? Har jag verkligen någonting att få säga? Och man söker efter också en starkare punkt i sig själv. En plattform där man på något sätt kan gå ut i världen igen. Och har man inte den plattformen, då tänker man, nej, men då kan jag inte gå ut, då måste jag sluta. Men det kommer tillbaka. Men ifrågasättandet är otroligt viktigt också för att man ska kunna gå vidare och ta nya steg. Konnichiwa Records Headquarters. Yeah, give me studio one. Listen, I want some rain, thunder and some hell's bells, all right? Just tell him to stick with the script, okay? Do it. Jag hade gjort en demo på så Girl och spelade upp den för honom och han tyckte att det lät för jävligt och så här, det här kan inte du göra, du fattar liksom, det är bara Madonna som gör såna här grejer, du fattar väl att du, det här kommer aldrig funka för dig och liksom sa såna otroligt puckade grejer som bara fick mig att så här, vilja slåss typ. She also told me that when you heard Who's That Girl, the demo that she did with The Knife, the Swedish group, right, that you didn't like it. I didn't think that record fitted the system that we were going to be working with at that point, you know? Först var det jättejobbigt, jag blev väldigt ledsen och sen så kände jag att nej, men jag har ingenting att förlora. Jag hade liksom kommit över den här gränsen där jag var rädd för att stå utanför musikbranschen för den hade verkligen visat sitt rätta ansikte. I hur rädda alla var, hur svårt det var för folk att ta risker, hur liksom, de ville bara köpa sig lösningar hela tiden med massa stora budgetar utan att tänka på vad de faktiskt gjorde. Och jag hade sett det där ske så många gånger och aldrig riktigt fungera. Så att jag var så här, men gud, nu eller aldrig, typ så här, om det går åt helvete så gör det, men jag måste typ prova det här för att känna att jag lever typ. We were just talking and I was like, well, you know, I really think there is a different way of doing this, you know. There is, you know, you can do this yourself. Vi låste in oss i ett rum och försökte bena ner vad Robin stod för, både som privatperson Robin Karlsson och som artist Robin, varumärkesmässigt, och försökte därifrån ha en plattform för att kunna gå vidare, och det fick vi. Vad kom ni fram till då? Vad stod hon för? Framförallt att inte vara rädd för att faktiskt kunna stå upp och säga, jag är en stjärna, I'm a fucking superstar. I present to you, unleashed in the east, best dressed in the west, sorted in the north, without a doubt from the south, the queen of queen bees, lioness of Judah, phoenix from the ashes risen, undefeated, undisputed featherweight champion on all five continents. Människor, vi vill inte se liksom Robin Karlsson på scenen. Vi vill se Robin. Thank you.
kan ju bara prata utifrån, jag vet inte exakt, men alltså jag tror innerst inne att hon vill egentligen hoppa på tunnelbanan vid Mariatorget och åka till Odenplan. För att då är det normalt. Men hon ska inte göra det egentligen. Hon ska ta taxi, om ens det. Nej, men om man säger lite så. Jag tänker på att när man ser dig så är du antingen mitt i centrum eller ganska mycket utanför och betraktar. Mm. Är det någonting medvetet också? Nej, det är det inte. Jag tror att jag alltid har känt mig ganska olycklig över den kombinationen av att antingen vara i centrum eller inte alls. För jag tror att det har varit så ända sedan jag var liten, liksom. Antingen så här mitt i gemenskapen av en teatergrupp eller hemma och så här ett UFO på dagis liksom. Men jag vet inte, det är någonting jag gör som hela tiden gör att det blir så. Och jag tycker om att iaktta andra människor. Och det är ju liksom en av de viktigaste grejerna jag gör när jag börjar skriva på en ny platta. Liksom. Och jag har det i mig. Alltså, så här, jag dras till de situationerna. Liksom. Jag ställer mig gärna utanför också och tittar. Kanske för att jag blev känd tidigt och för att det är svårt att möta människor ibland när en människa har en uppfattning om en redan vare sig den är negativ eller positiv, så man börjar aldrig på noll och då är det lätt att så här, antingen ha ett väldigt, väldigt intensivt möte eller sätta en distans mellan sig själv och någon annan. Mm. Det är så? Mm, så är det. Det är väl det jag gillar minst med att vara artist, att det blir så. Men hur hanterar du den situationen då, apropå det här med att antingen så är folk väldigt, väldigt nära och det är väldigt intensivt, eller så blir det här betraktande att du står utanför, liksom i centrum eller helt utanför. Hur hanterar du när du ser den där grejen? Det är lätt att bli bitter av att så här, man känner att folk inte riktigt tar in en som man kanske egentligen är. Liksom. Det är lätt att bli cynisk. Så här. Men det är ju... det är ju bara för enkelt att se det på det sättet. Det är klart att jag vet att så här, och det slås jag av ofta, att det jag gör påverkar andra människor och det är något otroligt fint. Men i liksom mediasammanhang och i så här, relation till liksom stora grupper av människor eller liksom, där jag känner att det bara blir så här, en overklig upphåsad så här, hysteri, då är jag helt... Där är jag helt oimponerad. Jag är verkligen så här... jag har fingret redo då, jämt. För att det är för mig så här... Jag har inget intresse av att liksom förhöja eller bygga på den grejen alls. Utan... Det kommer i vägen. Ja, alltså det fyller ju ingen funktion för någon. Jag vill inte gå på den idén om att jag skulle vara... någon annan än mig själv. No, I don't like that one. I don't like that. Give me something like you know? Yeah. They're still coming. And the snare. Give me something elusive, like I get you in trouble or something. Vad betyder With Every Heartbeat för dig? Hur ser du på det? Därför att för mig var det liksom så här, okej, nu funkar inte det här så skit det, men nu tänker jag lägga in allt som jag tycker poppositivt bör vara i en låt. Fattar du att den skulle bli så stor när ni gjorde den? Nej, jag fattar bara att vi har gjort en sak som en statement liksom. Det var det, en statement som jag märkte förändrade liv. Liksom. Och det är skönt, det är det man är här för.
With Every Heartbeat skrev jag till det beatet som redan fanns. Det hade Andreas redan gjort. Och jag hade det i bilen i så flera månader och bara lyssnade. Och sen till slut så kom den låt i ett nästan sjok. Alltså en melodi i alla fall. Och du vet att du skrev angående Andreas Kleops relation med sin dåvarande flickvän? Ja. Ja, men jag tror att det man undermedvetet liksom vet, eller jag vet nog undermedvetet ibland vad det är som jag går och tänker på eller drömmer om eller ja, bearbetar. Men det verkar som i alla fall att låtarna kommer före jag fattat att det är så jag känner. Så att jag skrev det om Andreas för att jag såg hans relation då och tyckte att det var liksom hjärtslitande och det fanns någonting i det som han var i då som var så där, det där klassiska liksom det där ontet som är så himla viktigt att gå igenom och som jag tror att man hela tiden återupplever varje gång man blir lämnad eller måste lämna någon. Och sen så kan jag känna efteråt att det handlade nog väldigt mycket om mig själv också. Tell me what to tell.